Då så, alla är redo. Och först ut tror jag vi har Ida. Ida, ja. Ja, precis. Ja, alldeles riktigt. Det är härligt. Var kommer du ifrån? Jag kommer härifrån Falun. Jag är lite utanför. Vad hade du tänkt att sjunga för oss? Jag ska sjunga Jag kommer med Veronica Maggio. Varsågod. Ja. Natten ung och jag ligger vaken. Jag är loose in the sky, jag är högt över molnen. Ja, jag vet att hon är söt men håll tillbaka. För jag kommer, jag kommer, jag kommer, jag kommer. Jag är nästan där. För du vet att jag kommer, jag kommer, jag kommer, jag kommer. Baby, jag tror jag är kär. Hissen i trappen, i hallen, jag faller. Ida? Mm.